Tyckredaktionen i samarbete med Malmö Televisionen spelade in nästan rubb och stubb. Och det är inspelningarna från Kristianstad som utgör stommen i den här programserien. Men diverse festliga repriser kommer det också att ges plats för i nattzonen. Nu emellertid från Kristianstad i somras, The Brecker Brothers. Randy Brecker spelar trumpet och Michael Brecker alt tenorsax. De två hörde länge till de mest anlitade studiemusikerna på amerikanska östkusten. Och deras eget band blev en omedelbar succé, och det kan man förstå. De behärskar suveränt flera musikaliska språk och blandar friskt jazz, rock och rhythm and blues. Här följer två längre nummer, Sponge och Inside Out. Och förutom Randy och Michael Brecker hör vi Mark Gray klaviaturer, Barry Finnerty gitarr, Neil Grossman bas och Richard Morales trummor. The Becker Brothers.
Barry Finnerty, Mark Gray, Michael Brecker, Randy Brecker. The Brecker Brothers, Randy Brecker, trumpet, och Michael Brecker, tenorsax.